Vi hoppar nu. Ja. Är det så kommer eller? Ja, det kunde gått bättre. Träff. Gott. Nej, jag missar allting. Ja, men alltså det går inte att träffa när de hoppar på skit. Ja, så träffar jag med hunting rifle men inte med den riktiga snipen. What the fuck. Holy shit. Han dog direkt. Nej, nej. Vad är det? Nej, jag har fastnat. Uff. Holy shit. Vad händer med dig? Fälla. Åh oh, fan. Alltså vad fan. Helvete. Sorry. Det är lugnt. Du har 28 sekunder på dig. Där, vänta lite. Nice. Vänta tills han står helt stilla, så har du ett clear shot. På vägen. Kommer, han kommer. Han dog av fällan. Gött. Gör det. Nej. Hey. I don't like this. Oh, tack. Oj. Kom igen. Nej, fucking kaos ju. Åh, snyggt. Kom igen nu. Bra träff, bra. Bra, gå ner, kom igen. What the fuck. Landa allting då. Nej. Ja, det här är ju så jobbigt. Precis, få ut de som är två där, en av dem. Han kommer mot dig till höger. Alla kommer mot mig. Det är du två, du mot två. Men det är lugnt, du vinner för. Det är inte de där. En granat nu, väldigt skadat. Vi är två mot en! Ja, vänd dig om! Ey! Dra dem mot fällan, i ladan. Jag tror det är deras. Jag tror det är deras. What the fuck? Kom igen nu, en till!
Ladda. Bra. Fuck. Jag har ingenting att bygga med. Men nej, var uppe. Var uppe. Du får skitbara. Då har du high ground. Två vägen då. Det är höger. Är ni där? Där ja. Han har lagt en fälla runt kanten. Ja, jag ser det. Han är under mig. Oh shit! Snyggt. Du skulle sätta i gamet, Evelina. Åh, fy fan, så sjukt. Det var det stödaste jag varit med om i hela mitt liv. Vad fan hände där? Ja, då så, Jesper. Åh, fy fan, det var sjukt. Och det var det jobbigaste jag gjort i hela mitt liv, tror jag. En winner, winner. Ja, det var stöt. Oh, herregud. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these